Hej krumelurer! Välkomna till en video med mig och Jakob. Idag är det söndag och vi är på väg till Maxi just nu för att handla något som vi ska äta till middag idag. Vi vet inte vad vi ska äta för någonting, så jag tänkte att det här kommer bli en sån här typ Pamela och Jakob lagar video. Jakob frågade mig precis förut ifall jag vågar övningsköra här i Bromölla. Ja. Det vågar jag nog. Kanske. Det är såsen som jag ska fälla på med. Ser ut som bajs just nu, men... Gör du det? Nej, jag ser inte ut som bajs.